Hej Kristina! Hej! Vad kul att få möta dig. Även om det inte är verkligheten så är det ändå så närmare. Tack så jättemycket. Tack själv och tack för inbjudan. Nej, jag har sett fram emot det här och samtala med dig. För du har så otroligt mycket som du har gjort och gör då givetvis. Och jag kände så här lite, ska jag introducera dig liksom? Jag menar, ja, du är healer, du är yogalärare. Eller yogalärare heter kanske, beteendevetare. Du skriver massor med böcker. Du håller föreläsningar, du håller kurser, du håller på med resor. Alltså det är ett jättestort spektra där som du... Det var väldigt, ibland kan jag tycka att jag bara, gör jag så mycket egentligen? Men Aha. nu tack för det, jag behövde nog höra det. Ja, Att det nej, men är det är mycket på gång. fantastiskt. Ja, fantastiskt. Sådär. Så att jag tänkte så här att de som tittar nu då har inte en aning vem du är om de nu har missat din fantastiska YouTube-kanal och så vidare då, va? Så har du lust att berätta lite om dig själv, typ bara lite kort hur du har hamnat där du är idag eller? Ja, men det kan jag göra, Ja. absolut. Jag har nog alltid varit intresserad av andlighet. Alltså det har, redan som barn kunde jag känna energier, kunde känna stämningar. För jag beslutade mig också för att hamna i en dysfunktionell familj. För att just jag skulle lära mig och känna av just energier och stämningar och sånt där. Så jag hamnade i en familj där det var verkligen väldigt dåliga energier, eller om man ska säga tuffa energier att jobba igenom. Så jag kände det redan som barn. Sen var både min mormor och mamma väldigt intresserade av andliga saker, så jag introducerades tidigt i anden i glaset och det var homeopater och det var allt möjligt sådär. Så jag visste att det fanns ju någonting annat än det vi ser bara med blotta ögat. Men inte förrän 96 började jag. Jag flyttade hem från Italien och det var massa sammanträffande som hände innan jag flyttade. Jag fick gudomlig hjälp att flytta hem mina möbler gratis från Italien till Sverige. Ja, men saker och ting bara löste sig. Även när jag kom hem, jag fick en lägenhet och ja, men allting var väldigt så lätt och smidigt och ekonomiskt bra också för mig. Så där började jag någonstans 96 på allvar med healing, att gå på healingbehandlingar och sen började jag intressera mig så mycket så att jag själv gick kurser och sen blev lärare, för jag kände så här, det här är så fantastiskt så alla borde lära sig reiki, alla borde få gå på behandling som friskvård och det ska inte bara vara de som har pengar utan alla ska få möjlighet till det här då. Så det började där och jag har förkovrat mig hela tiden i andliga kurser, i mer healingformer också. Men reikin har legat mig väldigt varmt om hjärtat. Så det kan jag inte riktigt komma ifrån, utan det var, ja, det var avstampet var verkligen reiki som startade igång hela den här processen. Sen har jag jobbat jätteintensivt i perioder med att skriva böcker till exempel. Jag skrev ju min första bok, 2013 kom den ut, och det var ju min barndom och hur jag hade hittat andligheten i mitt liv. Och, ganska tuff bok att skriva, men ännu tuffare att läsa. Varje gång jag skulle läsa och korrekturläsa så var det väldigt, väldigt tufft. Men sen så rasslade på. Jag hade ju dikter, jag hade skrivit texter, fått till mig texter från 2010. Kom de liksom fyra på natten. Jag kanaliserade jättemycket. Jag tänkte ibland, vem är det som har skrivit alla de här texterna? Är det jag på natten liksom? Och det var mycket texter för mig själv, för min egen läkning. Och sen fick jag till mig att nu ska texterna ut. Och sen efter ett tag, nu ska inte texterna ut, nu ska du prata. Okej, okay. Sådär. Och då började jag väl. Jag var säkert bland de första som gjorde live på Facebook när det startade då. Och sen så växte min kanal extremt mycket på YouTube också då när det här startade igång i mars 2020. När jag hade beslutat mig för, nu ska jag börja köra på engelska, nu ska jag ha en bredare publik. Då kom det här mars 2020 och då bara jag
Nu ska du ut med informationen kring det här. Inte på engelska utan på svenska. Du behövs som en svensk kanal kring det som händer i världen just nu. Och då från kanske 2-3 000 till, ja, nu är det uppe i 12 000. Men det var verkligen för att jag gick ut ganska hårt också. Jag blev ju avstängd och jag fick inga pengar. Och alltså, ja, de har ju gjort allting för att sänka mig också som ljusarbetare. Både sociala medier och andra krafter. Så är det ju. När man går kanske i täten, för att jag har hållit på så länge. Jag började ju redan, jag har hållit på i 22-23 år. Och när man börjar tidigt så har man ju lagt en grund för många andra att också kunna våga ta avstamp och lämna sina jobb kanske och göra det man verkligen vill göra. Det har jag ju alltid peppat människor till att verkligen go, go. Liksom, om du har en passion så just do it. Så på den vägen har det varit. Sen har det blivit 6 böcker, många Det kurser, var helt många otroligt. resor. Ja, det var helt otroligt. Jag hade ju så här, 2017 skrev jag 3 böcker, så då, alltså jag var ju, ja, jag var inne i något gudomligt där antagligen. Och nu är jag mest trött. Jag kanske vilar mig nu efter allt det som har varit. För det har varit extremt intensivt. Många kurser och så i princip nu har jag 2 böcker som ligger som jag inte gjort någonting med på 2 år. Och det jag gör mest är ju YouTube och jag har mina resor över världen då. Och väldigt mycket till Egypten eftersom jag har en dragning dit. Jag har några tidigare liv där tror jag. Så det har blivit resor den sista tiden. Då har jag också fått till mig då när det började med resorna. Nu ska du dit, nu ska du kontakta den, nu ska du göra så. Och alltså jag har haft mycket tillit och det har jag nog varit tvungen att ha för att bara kunna kasta mig ut i olika situationer. Och jag har litat mycket på min vägledning som jag har fått. Vad den nu kommer ifrån, inifrån eller mitt högre jag eller guider eller vad det nu är eller Gud. Men jag har bara litat på det. Och bara kört liksom. Jag har bara gjort. Så. Men sagt, det är otroligt mycket du håller på med. Och så förstår jag då att det kan vara att man är kanske mer, det blir komprimerat i olika etapper så med saker och Ja. ting, va? Men att Sant. så är det ju också med människan att man kan ju vara väldigt fokuserad på någonting för stunden. Och så blir det nästa steg och nästa steg. Och så ska man då variera det givetvis då. Jag tänkte på Ja. det, du håller på med healing också då, vi bara kan komma in kort på det också. Ja. Du har både att, är det så att du healar människor, alltså att de kommer till dig, att du healar också, eller är det bara att du har föreläsningar och föredrag om det, eller? Nej, jag hade en lokal i 13 år faktiskt här i Borås. Men sedan bestämde jag mig för nu vill jag ut till en större publik, alltså fler människor. Och då ville jag inte längre göra sådana här one-to-one session. Och då sa jag uppåt att nu kommer jag säga upp min lokal. Nu vill jag att ni ger mig någonting annat. För så har jag hela tiden fått göra. Jag måste släppa någonting för att få in någonting nytt. Så har de alltid gjort. De har utmanat mig verkligen. Universum har utmanat mig genom det. Att släpp det Kristina, annars så får du vänta in vad som kommer. Men sen har jag ju bett och jag har haft olika delar i det så jag har väl fått lite vad jag har bett om också såklart. Men jag vet att när jag började med healingen då 99, då läste jag redan på högskolan, läste juridik och jag läste friskvård och lite annat sådär, lite random kurser. Men sen när jag kom in på psykologin så kände jag ju att wow, här är ju någonting att bygga på. Och sedan blev det mer och mer och mer och sen kände jag så här, ja, men reikin vill jag verkligen visa att den har en seriös grund också. Det finns jättemycket forskning om healing utomlands. Och i England kan du kan be om en healer sedan 50-talet i England. Och här är det så himla strikt. Så jag tänkte, jag ska forska också om reiki.
Innan vi kommer in på det där, ursäkta jag avbryter där Kristina, Nej, ingen men fara. innan vi kommer in på det där, ska jag förklara då vad betyder det med Reiki, alltså för de som tittar nu som kanske inte känner till det. Så innan vi Nej. går vidare, så tänkte jag bara så att Precis. Ja, Reiki är en japansk healingform, en stressreducerande healingform som man lägger händerna på. Så man är egentligen en kanal då för universums livsenergi. Och livsenergi, det består vi alla av, runt omkring oss, i oss. Och när den här energin flödar fritt inom oss, bara rakt igenom, går in i huvudet och rakt igenom vår kropp, så håller vi oss också friska, vi mår bra, vi är glada, lyckliga, harmoniska. Men när det kommer några blockeringar, kan man kalla det, energiblockeringar i kroppen, eller man får en sjukdom, så blir det sådana här slags blockeringar, och då kan healern som jobbar med reiki eller någon annan healingform lägga händerna på, eller också sända på distans kan man göra. Och så får man liksom igång flödet igen i kroppen. Så att man kan liksom, vi får inte säga att vi kan bota, men det kan få en skjuts så att någonting händer i kroppen. Så att det kan läkas på längre sikt. Men som sagt, vi får inte säga att vi kan bota någonting, det är liksom tabu på det. Men vi kan lindra och vi kan hjälpa, det kan vi göra. Och det kan, man kan bli frisk, man kan, så får vi säga. Ja, precis. Ja, Ja, nej, försöka avbryta innan. Jag tänkte det är viktigt ifall de som inte vet vad det handlar om då. såklart. Men för Ja. att fortsätta där då på det spåret där med, för jag vet ju det här då, vi kan säga det med en gång här då, att du har ju gjort en uppsats här, jag tror det kallas för så va, på Ja. högskolan där inom healing, som har dessutom, jag har förstått det rätt, har blivit godkänd, att de använder som en form av vårdform då eller? Exakt. Jag hade ju en väninna som skrev en litteraturuppsats när man bara tittar igenom och läser igenom artiklar och av vetenskapliga studier såklart, och gör en litteraturuppsats. Så henne träffade jag ju precis innan jag skulle starta min, men jag ville göra det ännu mer. Så jag ville ju faktiskt behandla personer med Reiki, och sen skulle vi ha en kontrollgrupp. Så det hade vi också, en kontrollgrupp som fick taktil massage, och jag gav Reiki till mina patienter eller klienter. Det var ju patienter på det sättet att de gick ju via en läkare i Borås, och jag kontaktade ju Fibromyalgiföreningen för att hitta folk som ville vara med i den här studien då. Och det ville de ju, för de fick ju gratis behandlingar, 10 stycken. Och även de som fick taktil massage fick ju också behandlingar då. Och det blev ju en väldigt, väldigt bra uppsats. Vi hade ju så otroligt många enkäter före och efter under tiden, varje morgon och varje kväll. Så det var väl ungefär 3200 enkäter som jag Oj, kodade in sen. Så det var ett mastodontarbete, och många frågade mig, men är du säker på att det är en D-uppsats? För det känns ju som att det är en sån där som man gör för doktorsexamen liksom. Och det var också en tanke att efter det så skulle jag läsa eller gå in på göra en doktorsavhandling, så var det. Men jag var väldigt, väldigt trött efter min D-uppsats. Jag hade fått barn mitt i och så gjort klart det här. Och som sagt, det var ett väldigt stort arbete. Men jag fick faktiskt ett VG på den uppsatsen, och det är väldigt ovanligt att man får när man är på D-nivå. Men examinatorn tyckte det var ett otroligt bra arbete jag hade gjort, och ville också att jag skulle översätta den till engelska för att publicera den. Men då kände jag också det, jag orkar inte riktigt Nej. fortsätta med det. Nej. Och detta var 2005, var det, som den blev klar då. Ja, det är sagt, du var inne på själv och skrivit böcker, lite olika variationer på det, men även lite så här vad du upplevt och även lite andra böcker där. Och så det var 6 böcker va, totalt. Ja, och nu är du inne i en period här då du håller på med resor. Jag tänkte, har du lust att berätta lite om det också, syftet bakom det och så här också? Ja, men det gör jag Ja. gärna.
Det var ju lite det att jag behövde ju göra någonting annat om jag inte skulle ha behandlingar eller om jag inte skulle ha yoga hemma i min lägenhet som jag hade förr i tiden. Kände jag att vid någon tidpunkt kände jag att jag ville resa utomlands. Jag reste väldigt lite när jag var yngre för att jag fick barn väldigt tidigt och då fick jag ingen möjlighet att resa. Men jag älskar nya kulturer, jag älskar att resa. Så då fick jag den här briljanta idén, varför inte resa och ta med mig elever? Då blir min resa liksom betald på något sätt. Samtidigt som jag får uppleva allt det här, samtidigt som jag får visa också mina elever platser, om jag åker fler gånger till samma plats då. På den resan blev det, så vi var i Italien första gången då, 2014 tror jag det var, första resan jag hade. Och då var det inte så många som var med, men ändå, det blev en liten grupp och det började där. Och sen så, ja, blev det mer och mer och mer efter varje år som gick. Så, men nu är det mycket Egypten. Nästa år blir det två Egyptenresor och sen blir det Peru också och Jerusalem som jag har varit i några gånger. Så det har blivit, och Bali har ju varit, och Indien. Alltså jag har varit på många platser där jag har alltid känt så här, dit vill jag åka. Dit vill jag vill undersöka det här liksom. Så jag plockar reseplatser där jag själv vill åka till. Och sen finns det väldigt många som vill åka med mig då, så det passar ju. Det är ju väldigt bra affärsidé på något sätt. Jo, men så är det ju. Plus att Ja. du hjälper ju andra också där. För att vad jag har förstått då, när Ja. de här resorna då, så alltså du har ju ett, vad ska man säga, ett program då, att du, som du följer då, liksom med olika saker, precis som du säger också, så, och dela med din kunskap, och så att det blir ett hela paket man får där egentligen. Det är ju egentligen fantastiskt. Det är alltså, Ja. ja, du är inte bara en, du är inte bara en guide, du är en andlig guide också, kan man ju uttrycka sig egentligen. Ja, men så är det ju. Och vi har ju både yoga och meditationer och många andliga sessioner också under tiden vi är där. Så ja, det blir väldigt starkt. Och sen då är man på platser där det är väldigt stark energi, som Egypten till exempel, både på Nilen och vid pyramiderna och vid alla tempel. Det är ju väldigt kraftfull energi där med. Och så plus då att jag är närvarande där då med min energi som jag har jobbat upp. Så det blir starkt och många klarar det och många faller, inte faller så, men blir dåliga också. Så det är både positivt och negativt, men ingenting är negativt när man blir dålig i och för sig, utan det är ju en utrensning som Ja, behövs. precis. Så allt ser jag som positivt på det sättet, att man är medveten om det. Ja, nej, men jag har fått en bättre uppfattning här om dig, Kristina. Ja, vad härligt. Ja, jag tänkte också så här, syftet med den här kanalen som jag har, det är ju det att jag känner väl mer och mer att man får försöka hjälpa till att bidra med och lyfta människor också. Jag gör ju själv en del monologer och sånt där, jag kallar för den inre revolutionen, att man tänker själva, ta tillbaka kommandot över ditt liv helt enkelt. Jag vet ju också att du, Kristina, har ju gjort det jag har sett dina inslag på YouTube där också, lite grann om det här. Så jag tänkte fråga så här, hur gör vi för att få folk, alltså jag tänker så att det finns två kategorier av människor, att det finns de som vill förändra sig och så finns det kanske de här kategorin som jag uppfattar, det är min uppfattning nu då, som man aldrig kan nå i vilket fall, va? Det är Nej. liksom, det går inte, va? Men jag tänker på den kategorin där som vill förändra sig, eller de känner att de står och stampar, eller de känner att de inte kommer vidare eller vågar ta steget och så där. Och jag tänker så här att i mitt sätt att se det, så tänker jag så här att man ska kanske ta små, små steg då, om man nu sitter kanske i, ja, ekorrhjul som vi kallar det för, alltså om du har ett jobb, du har barn på dagis, alltså hela den här, du är rädd om ditt jobb för att du har lån som måste betala av och så vidare, va? Du vill bryta mönstret där någonstans. Jag tänker så här, har du några bra tips på hur man kan ta de här små stegen för att få en förändring, samtidigt som man känner, shit, det här var ju skönt, det här, wow, det här var bra, så att det gör att man vågar ta nästa steg också, och nästa och nästa. Ja, men precis. Alltså, det är ju väldigt bra om man kan följa någon på YouTube som kanske tipsar om olika saker. Jag tänker mina första videos långt tillbaka i tiden, jag har ju hållit på några år,
liksom med små meditationer. Om man nu tycker det, men jag kan inte meditera, jag blir så rastlös och jag orkar inte sitta still. Man kanske bara tänder ett ljus, man kanske bara sätter på lugn musik så att det blir lugnt runt omkring en. Det är bara det. Stäng av tvn. Ja. Det är ett hett tips. Jag kan inte ens se någonting på min tv, bara serier och filmer, för Ja. den är så gammal. Jag har inte sett nyheter på 15 år heller. Det är en stor grej. Om man ska börja någonstans, så stäng av tvn och bara vara i någon slags musik med ljus. Lyssna på en guidad meditation. Gå i naturen. Alltså, naturen är så läkande för oss. Plus att ja, men vi får ju också tillbaka utav naturen. Så man kan göra så små saker. Man kan börja att dricka en smoothie på morgonen till exempel, istället för att äta den här mackan, om man vill värna om sin hälsa. Och det gör också att vi blir klarare i huvudet. Faktiskt, man tänker ju det sen, men det kan inte göra så mycket, men det gör det faktiskt. Man blir klarare och helt plötsligt håller man inte på med de här negativa tankarna. Det kommer ju inte med en gång naturligtvis, men efterhand så kommer det upp mer positiva. Man ser små saker som man kan bli lycklig av, som inte behöver, och så tacksamhet såklart. Det är en stor sak att vara tacksamhet för små saker. Jag vet inte om svenskar är det. Nu är inte jag jättebra på arabiska, så jag vet inte om någon gnäller mycket, men jag vet i alla fall, jag pratar mycket med min guide som är där nere, och han säger så här: men varför pratar du om det nu, Kristina? Det hände ju för en vecka sedan. Han kan säga det till mig. Ja, just det. Och då säger han så här: men det är ju ingenting att prata om nu. Det är ju redan förfluten tid. Jag kan gå igång ibland med vissa saker, och då kan han påminna mig om det. Så han är väldigt, de lever mycket i nuet, gör de. Och det är väldigt, väldigt positivt. Till och med så att jag blir påmind om att, oh, nu glömde du av nuet där. Ja, just det. Ja, Så, men jag har ja. ju som mantra just det här att jag brukar säga det i mina videos jag gör då, liksom att det är nu du ska leva, det är nu du ska ha det bra. Ja, Det är så enkelt egentligen, va? Alltså, det är jätteenkelt. ja, och Eller då vi... det är inte enkelt att komma dit, men det är enkelt när man säger det. Ja, Om man precis. gör det. Ja, Ja. nej, det är ju lätt att säga det givetvis då, va? Men när man har den, någon form av den mantrat där uppe, som du säger, att man tar de här små enkla stegen då, eller enklare, det kan ju Ja. vara kanske jättejobbigt för någon annan, det vill inte jag då, va? Men att man ändå så försöker bryta av så här, Ja. precis som du sa där, det är jättebra. Man kan göra en liten förändring bara för att se. Och sen brukar det liksom, så snubblar det loss på något sätt. Alltså det kommer automatiskt. När universum ser att du vill göra en ansträngning, och så gör du en liten, liten förändring, så kommer det fler saker och fler och fler. Och sen får du liksom tecken på att du är på rätt väg. Det kommer du få verkligen om du är uppmärksam. Och det är det som är så fint, att vi får det hela tiden. Så, Kom in lite automatiskt här nu, bra övergång här också till det här med lagen om attraktion då, Ja. som är väldigt många, jag förstått, missförstår också. Men innan jag säger någonting här så vill jag gärna, om du kan hjälpa till och kanske förklara lite hur den här med lagen om attraktion fungerar. Jag tänker så här, för mig är ju lagen om attraktion ibland att människor tror att de ska liksom sitta och inte göra så mycket, och så bara får in alla saker så. Utan man måste själv alltid göra någonting. Man kan inte vara passiv i sitt andliga arbete. Och lagen om attraktion handlar ju om andlighet också. Alltså att vi måste, eller vi måste, men vi behöver vibrera på en viss frekvens för att kunna plocka ner de där godsakerna som vi vill ha. Ska jag önska mig en Ferrari, ja, men då måste jag ha en frekvens av att få ner den där Ferrarin, om det nu är så att jag ska ha den. Jag är så nollintresserad. Och det blir man ju också. Ju djupare man kommer in i sin andlighet, ju mer struntar man i sådana saker. Man kanske önskar sig bara ett möte med någon, en fika med någon trevlig person, eller ett möte på telefon, eller vad som helst. Alltså, sakerna blir mindre och mindre. Jag har gått ifrån mycket om lagen av attraktion, för att jag behöver inte tänka
så länge. Ja, nu ska inte jag säga aldrig, för det gjorde jag ju förra året när jag fick min lägenhet i Egypten faktiskt. Det var ju bara för att jag tittade på The Secret, och när jag hade tittat på den så startade ju en process igång, och inom 3 dagar hade jag världens finaste lägenhet liksom. Så det ska jag inte säga att jag aldrig gör, men mer och mer sällan faktiskt. För att, ja, jag tror nog mer på kursen i mirakler där, som säger att vi har ingen brist. För att jag tror att om man använder sig av lagen om attraktion, om man kommer från ett ställe av brist, att man tror inte att man redan har det. Egentligen har vi ju allting inom oss, det är bara att plocka ner sakerna. Det är bara att vi ska tro att vi är värda det, att vi har en stark självkänsla och allt det där. Jag tror, precis som det här med Yesara och Nesara, har man inte en stark självkänsla eller egenvärde kring att man tror att man är värd pengar, då kommer de inte komma. Det måste vi jobba klart med först. Oavsett om vi jobbar med lagen om attraktion eller vad vi än arbetar med, så kommer inte någonting bara att komma om inte vi har jobbat klart kring våra akilleshälar i olika saker. Som egenvärde, den är jättestark i solarplexus chakrat, verkligen. Jag ser så många som har problem att ta betalt, att ens, och lever ofta i sådana här fattigmanstänk. Ja, men bara jag får in den här lottovinsten så Ja, ska just jag det. göra det. Ja, men det kommer inte ske. Det kan jag säga bara sådär. Det kommer inte ske. Varför säger du så? Varför är du så negativ? Jag är inte negativ, men det beror på att du tror att lotto ska hjälpa dig till någonting. Först Ja, börjar du med ska jag ditt andliga arbete. lösa, precis. Det ska lösa någonting som du behöver lösa inom dig. Då behöver du inte ens gå och göra en lottorad längre. Om du inte, ja, ska köpa något specifikt sådär. Men ja. Så, ja, det blev lång utlägg här, men Ja, nej, men det är bara helt underbart det här. För att jag vill bara komplettera det också, att av egen erfarenhet till exempel. Jag har alltid drivit företag i mitt liv och varit väldigt så här, hållit på med skapande och så här. Och det har ju varit mycket pengar i fokus, va? ja. Och jag vet ju då att jag har ju fått jobba jättemycket med det i många år, sedan tidigare tillbaka i livet då, för att släppa det. Och nu har jag kommit till den här fasen här, och det är väl lite mer än kanske 7 år faktiskt. Jag har löst det här med, det ordnar sig med pengar. Och jag säger, så bra som jag har det nu, jag säger det, så rik som jag är nu då, om man uttrycker så, va? Jag har lite pengar på kontot, men jag är alltså rik på ett annat sätt. Vi kan släppa Just det här, det. och det löser sig hela tiden med pengar. Och sagt, jag förstår det här, det kan låta jättekonstigt, någon som kan titta nu, liksom, men du måste ju på pengar, du vet hur det löser sig. Alltså, kan man komma till ett stadium att man kan släppa det riktigt, och som du säger då, att man måste inifrån då ändra sitt tankesätt. Och så precis som du sa här också, att det är också viktigt det här med, det blir, ja, precis som du sa där, att det faller naturligt, att man inte, det här med materiella, det blir inte så viktigt längre, va? Nej. Man behöver inte ha liksom senaste bilen eller senaste Nej. TVn eller smartphonen, det kan vara, va? Så Nej. löser det sig. Alltså det, men det är en resa där. Så det är ganska intressant att du sa där också, att du inte liksom fokuserar så mycket på det här med lagen om attraktion. Nej. För att det ingår egentligen i det stora hela. Det är lite som att Ja, förstå, precis. ja, precis, så du har förstått det rätt där också, men det är jättebra. Så det, men jag Ja, tänkte men ändå har ta, man väl, ja, men har man väl förstått det så kan man släppa det. Då behöver man inte vara där och jobba med det, för att den är inbyggd på något sätt liksom. Ja. Så jag tänkte på en annan sak med dig, Kristina, där, som jag har förstått med dig, som jag blir väldigt så här, tacksam för då. Att det finns en del kanaler då som håller på med andlighet och så där. Och det ska mediteras och det ska vara kristaller, det ska vara det ena och andra, va? Och nu är det något negativt här nu då, va? Men jag tänker på människor som är i olika faser i livet, och det jag uppskattar väldigt mycket med din kanal också, att du har ju väldigt mycket, att du kan, jag vet inte hur du ska uttrycka så att folk ska förstå dem, men du kan hamna ner på det jordsliga, alltså samhällsmässiga, alltså. Ja, jag vet, vi pratade lite innan vi startade inspelningen också, du pratade här om, du tog ett avsnitt här med skatten till exempel. Jag blir jätteglad för det, för det är ungefär exakt de tankarna jag har haft också nämligen. Så att du har ju väldigt stort spektra på det, va? Vilket också är helt underbart. Ja, men har du bara lite kort här nu med det här med skatten, du kan titta på det här, jag kan länka den här nere sen Ja, men specifikt då. den var så uppskattad, den videon, Ja. som jag bara kände så här, nu ska jag bara prata om det här. Och så fick jag göra del 2 också kring det då. För många tänkte ju så här att
Ja, att inte betala skatt är ju svårare kanske om man är anställd, för då dras ju skatten direkt. Det är ju svårare såklart. Har man eget företag så kan man ju undvika det, för sen till slut så kommer ju pengarna eller ett krav att gå någonstans på grund av att vi har ett personnummer. Men det här personnumret är ju egentligen någonting som staten har satt på oss utan att vi har sagt ja till det. Vi har aldrig godkänt att vi vill betala skatt eller att vi har signerat något dokument kring det, utan det är liksom bara vedertaget att vi ska göra, och det är jag fruktansvärt trött på. För jag sliter och har slitit i många, många år kring mina pengar, kring mitt företag och sådär. Så då, ja, det liksom, då blev jag jättearg och tänkte så, nu ska jag prata, jag ska inte betala skatt mer. Så det har jag bestämt mig för, och det kommer jag inte göra. Nej, bra. Då är Så, det i alla fall två då. Ja, precis. Nu förändrar vi världen här. Ja, men jag tänker det, om alla gör det, om alla startar igång så, alla som har företag till exempel, så då kan vi få en förändring i Sverige, faktiskt. För vi betalar mest skatt i hela världen, och det är, jag tror det är i hela världen, va? Eller det Jag kan vara tror, något land. ja, det kan väl vara något I land alla fall kanske, en av de högsta eventuellt. i hela Ja. världen. Till inga saker som Nej. jag vill betala skatt till i alla fall. Nej. Ja, för de äldre, ja. För barnomsorg, ja. That's it. Ingenting mer. Jag använder inte sjukvården. Och det blev ju också ett ramaskri just när jag hade sagt att jag kommer inte betala mer skatt. Och de sa, ja, men tänk om du behöver vården, tänk om du blir sjuk. Och då när jag svarar, jag blir aldrig sjuk. Alltså, jag älskar inte att trigga, men det blir ju en trigger. Bara för att jag skapar inte sjukdom. Det gjorde jag också en video om. Jag skapar inte sjukdom, så Nej. därför blir jag aldrig sjuk och därför behöver jag inte sjukvård. Nej. Och det, ja, det kan ju gå hur långt som helst, men, ja, men det är därför jag är här. För att inte trigga igång, men kanske trigga igång ett annat tankesätt. Jaha, man kan, eller hur? Du planterar ett frö, kan man säga. Ja, precis. Att inte göra som följa John hela tiden, Nej. utan du kan göra på ett annat sätt också, inom allting liksom. Men just i samhället också. Ja. Du kan vägra att ta några sådana här, bara för att du inte vill. Ja, men de tvingar mig på jobbet. Ja, men sluta på jobbet då. Nej, men det kan jag inte. Tänk på min ekonomi. Ja, men alltså det löser sig. Universum levererar sånt till dig när du står i din sanning och i din kraft. Då Det har vi pengar, som du sa innan. var mycket bra sagt där. Det är också viktigt att tänka på det, precis som man hamnar i en situation där man får göra ett val helt enkelt, va? Ja. Och det brukar, som du säger, det löser sig, för det gör det. Ja, Om men du det har gör det det. mindset också då, givetvis. Va? Jag menar, Ja. går du och tänker att allting ska bli skit, är det klart att det blir det skit, va? Så Ja. enkelt är det också, va? Man får ju ändå så ha lite, jag tänkte lite det vi pratade om innan du tog upp då, de här små, små sakerna man kan göra i tillvaron då för att få till en förändring till det bättre och sträva. Det har ju med det här vi pratar om nu, helheten här också då, att man måste ändra sitt, eller sagt, man ska börja och bli kanske lite mer kär, inte tro på samhället utan att man tror på sig själv helt enkelt. Oh ja. Lita på ditt egna omdöme, lita på dina känslor, lita på din Ja. magkänsla. Och då brukar det faktiskt, om man gör det mer och mer, så jag vet att det är jättesvårt för många då som kanske lever i det här ekorrhjulet, eller de ska uttrycka sig med märkliga sociala kontakter och sådär, va. Men då får man ju börja någonstans, sortera ut det man kallar för energitjuvar, sortera ut de människor du bara känner, åh vad jobbigt att prata med den personen igen då. Ja. Men då behöver man ju inte ha kontakt med sån Nej. person. Och det kan ju även vara Nej. inom familjen, alltså det kan vara syskon eller vad som helst. Om alla börjar bli lite mer sådär, vad jag tycker, alltså i mina tankar här nu, men om alla börjar bli lite mer såhär, stå på sig och liksom, nej men nu är det Ja. bra liksom. Så tror jag är att om alla gjorde det, liksom, börjar tänka själva nu och gå på magkänslan och liksom försöka använda det här som vi har fått då, det här med kärlek till varandra, kärlek till naturen, kärlek till djur eller hur det kan vara. Så känner jag någonstans där att då går det att förändra världen. För att komma in lite på det här också nu nämligen. Vad tror du här om framtiden nu då? Kanske på kort sikt och på lång sikt. Tror du att vi kommer att kunna
förändra. Tänk på allt som händer nu med det här med, ja, det som är klassiker nu, alla pratar om Agenda 2030 och så där, som vi övervakningen och kontrollsamhället och så där. Tror du att vi finns, att vi kan, vet, få en sån här liten tipping point eller knäcka till det så att vi kan avbryta det så att människor igen kan börja få komma tillbaka till det här, att börja leva, att alltså få vara sig själva, slippa den här stressen. Vad tror du? Jag hoppas ju det. Jag har nog pratat lite om det, att jag tror att det kommer vara med två tidslinjer. Att vi kommer, en tidslinje kommer vara den, fast jag känner ändå inte någon panik kring det, för att jag känner att nej, men jag är inte där på den linjen ändå längre, utan jag kommer ändå fortsätta leva mitt liv sådär. Jag tänker också när det var, först blev jag rebellisk när det hände i mars 2020 och jag skulle ut och resa och sådär, när de säger till mig att jag ska göra en viss sak. Och det är det värsta jag vet, när de säger till mig. Och först var jag rebell, men sen så tänkte jag så här, ja, men då hittar jag en lösning på det. Jag vill inte ha den här över munnen och näsan under min flygtur ner till Egypten. Vad gör jag då? Ja, men då äter jag och dricker hela tiden. Alltså, jag brukar alltid hitta lösningar på allting för att slippa. Det här var ju en bagatellsak, men för mig blev det ju liksom. Men så jag tänker att vi kommer, de som är flexibla, som också var flexibla när det här hände och inte drabbades av fullständig panik eller rädsla, som väldigt många fortfarande lever i. De som fortsätter leva i rädsla drar till sig ännu mer rädsla, och de kommer gå mer mot den här Agenda 2030. Och vi som lever mer i att nej, men alltså, det är så bra för att ljuset har redan vunnit. Så de kommer leva på den tidslinjen. Jag tror att det kommer bli två tidslinjer helt enkelt. Det behöver det. Alltså, den nya jorden ligger ju på något sätt över den gamla jorden i ett energifält. Och det är därför vi inte ser. Vi ser kanske katastrofer runt om i världen, men vi lägger ingen notis i det, för att vi vet. För det första är det så mycket false flags över allting. Det är attentat som liksom bara hittas på. Att det skulle vara ett krig liksom sen i februari, som om inte han skulle liksom tagit slut på det landet på 2 dagar. Inte håller det på i 10 månader, men alltså, wake up liksom. Alltså, det är väl ingen som går på det längre. Jo, det finns fortfarande Ja, människor det som gör det. gör det. Och det är det som är så konstigt. Och vi som inte går på det längre, vi kommer ju inte ens vara inne i de här trassliga sakerna. Jag tror att det kommer vara två olika spår här nu. Vi behöver det, för att det utkristalliseras nu. Mänskligheten gör det, och det är meningen. Och det är ingen som sitter och bestämt det, utan det har alla bestämt hos sig själv. Jag är nere på jorden nu för att vara ljusarbetare. Jag ska upp en nivå av mig själv. De andra, jag är nere på jorden för att hjälpa, kanske till och med. Genom att fortsätta leva i min rädsla. Och då känner man sig, nej, men det vill inte jag vara. Och då snappar jag upp liksom. Så de hjälper ju till samtidigt, genom att man själv känner att nej, men där vill jag inte vara, utan jag ska höja min frekvens. Och då kommer jag inte se så mycket av det här dramat. Det blir Nej, just liksom det. inget drama kvar i ens liv, Nej. på det sättet. Så ja. Ja. Ja, du vet, jag har ju 1000 frågor där till dig också, men jag tänkte på en sak till jag bara vill prata lite om när jag kom här nu spontant, som jag tänker på väldigt mycket det här. Jag upplever ju att det är känslorna som styr idag hos människor. De har inte det, alltså det är ingen balans mellan känslor och det analytiska, alltså logiska Nej. tänkandet. Nej. Tror du att det beror på att det är så mycket det här, att folk inte har tid, vi pratade lite om innan här då, att folk inte har tid till egen analys längre, utan alltså det blir bara de TVn, smartphone som aviserar. Ja. Du ska veta liksom vad som händer på hela jorden. Jag menar, är det en översvämning i Kina? Vad har du för Ja. nytta av informationen? Du kan inte göra någonting åt det ändå för att du sitter här i Nej. Sverige, va? Men det är det den här pushas, den här, det ska också rädslan då. Tror du att det har att göra med det då? Så att, för jag tänker att när människor drabbas av rädsla och panik, Ja. då krymper ju ditt logiska tänkande. Alltså jag menar, Ja. oftast är det så här att händer det någonting och några börjar springa åt det hållet, så följer kanske nästan alla med då, medan några står kvar och tittar. Vad är det som händer Ja. och försöker att greppa det då, va? Tror du att det har att göra med det då, att folk går på känslor istället, att de tappar, ja, ska inte jag vara så här då, med sunda förnuftet helt enkelt, att de tappar Ja, men logiska tänkande.
Ja, men det tror jag. Om man låter tvn diktera vad du ska tycka och tänka, TV4 liksom med nyheterna, diktera hela tiden hur du ska tycka och tänka och det ska du göra för att det är så och så. Du ska rädda din granne från det ena med det andra. Men alltså, vi har ju den senaste tiden har vi ju tappat verkligen det sunda förnuftet. Och påkallar man då att ser du inte att det ser ut precis som det var för 60 år sedan i Tyskland? Och bara, nej, det är inte alls samma sak. Ser du då att 2009 när den här kom ut, den där grisgrejen, för att inte bli borttagna. Tack, tack, Ja, så ser du att den är kopplad till det som nu? Nej, det är inte alls samma sak. Nej. Då förstår man ju att det är ingen idé att fortsätta gå nej. in på det spåret. Så folk har verkligen, eller människor har tappat det sunda förnuftet. Jag hade ju en video som hette Massformation som var en jätteintressant man som pratade just om det, att det är 95% går ju att följa John. Och det är ganska mycket. För det var ju många som fick panik när jag sa det. Och så 5% som till och med Gulag som klarade sig på grund av att de hade ett annat mindset. Och alla andra som lever i rädsla, de får ju bara mer rädsla. Och vi vet ju också att det var ju därför det. För det första får vi ju allting visas för oss vad som ska ske i framtiden. Så är man bara lite observant så vet man exakt vad som händer. Nu är det fokusflyttning från det till det. Då vet vi det. Och så behöver man inte ens gå in i det för man vet det bara, nej, men nu har de bara flyttat fokus för att de håller på med någonting annat där borta. Okej, Precis. de gör det liksom under tiden. Men, och det kan man ju också gå in i rädsla, vad är det de håller på med nu bakom lyckta dörrar där borta? Men ja, jag släpper ändå, jag är bara inne i min egen lilla bubbla. Sen kan jag diskutera med vänner och på över en middag så där för att jag tycker det är intressant att diskutera. Men sen när jag går ifrån middagen så är det borta. Så går jag tillbaka i min lilla bubbla kring att bara leva harmoniskt och kärleksfullt och tänker att sådär, ja, nu är det en utkristallisering som det har pratats om hela tiden att det ska bli. Så det, ja. Ja, jag säger det återigen, det här får vi göra om med Kristina lite längre fram. Jag hoppas du vill medverka igen. Kan vi prata om lite andra saker och så se vad som händer här i världen och sådär. Men Ja. jag tror ju väl att den klassiska kokta grodan, va, det är bara fortsätter sakta men säkert. Det är inte så att det kommer att hända något revolutionerande. Nej. Och som du sa inne på det också, vilket var jättebra, det här med de här olika två tidslinjerna där. Ja. Ja, det var ett nytt perspektiv som inte jag tänkt på faktiskt. Ja, nej men Kristina, det här var jättekul att prata med dig och som sagt, vi sa innan här att det här får vi jättegärna göra om. Tack snälla. Ja, jag tänkte så här, du har ju då YouTube-kanalen som heter Kristina Grossi. Ja, precis. Ja, sen har du podcast. Ja, Ja. och den ligger på Spotify, gör den. På Awakening by Christina heter den. Ja, och sen har du då Facebook har jag sett här också. Facebook och Instagram, och där heter jag Christina Grossi både på Instagram och så Ja, man hittar mig lätt liksom. och så har du ju hemsida där också, så att alla de Ja. länkarna kommer jag lägga här nere då, så att det blir lättare att hitta till Härligt. Kristina. Och så börjar ni följa henne, för att som sagt, hon har väldigt mycket kloka saker att komma med. Så Tack att det är, snälla. ja, men då får jag tacka så jättemycket Kristina för att du Tack ville så mycket vara för att jag med fick här. vara med. Ja, det är jag som ska Tack. tacka, men tack. Tack. Så får vi återkomma här lite längre fram, så kan vi göra ett avsnitt, så får vi se vad det handlar om då. Kan vi Ja, göra. ja. Tack så mycket. Hej då. Hej.